i Gustavs dotters, drottning Kirstins tid, sen svenske män fingo med tyskan i frid, begynte han sjunga i Uppsala stad och gjorde andra, som han själv var, glad. I fyra regerandes tid han där tjänt och allan sin tid till lärdomar vänt. Hustrun hans födde honom barnen fem. Vackert och tuktigt uppfostrar han dem. Ett av de foster han med henne har, själver ur kveden han riktigt utskar. Han var en klok läkare och skar upp folk. Han var också de urgamla skalders tolk.